Hjärtligt välkommen ska ni vara till denna stora ceremoni. Både sportin puhka ja den stora ceremonin. Det är två stora saker som händer i världen idag. Kuinka stora asia mutta ahut maailmissa åtne. Spaden i jorden för teater och skola i Kautokeino. Plus att den internationella Harry Potter-dagen. Alltså, magic! Tällä lähti kaivu äänämi åtne. Tällä skola varas ja den Harry Potter International Harry Potter baby. Tällä magic. Idag så kommer det glädjetårar från himlavalvet. Ja åtne bort te katjalat almis. Och det betyder rikedom. Ja där märks ja rikkoda ja lihku. Tänk att vi har varit förlovade i så många år, skola och teater. Och om 2 år så ska vi gifta oss och flytta ihop. Minä nukuhka lämmösen förlovjuvun ja talkalkas näistelit teater ja skola ja farre samma vissui. Och att vi står här idag är det många att tacka. Styrelse, Sametinget, kommunen, alla som har arbetat med detta för att få verkligheten till i 25-30 år. Och skolans personal och styrelse. Och icke minst Stadsbygg. Tällä on ollut käsikalkasta keisti. Tällä steurat, kapsit, aasoista steurat, saametenki, parenkit, suohkan ja käntelokväll. Ja, det var helt riktigt. Så att tillsammans... Stadsbygg väl, ja. Ja, det gör Stadsbygg. Du missade dem. Marte, ursäkt för det. Okej, nu kommer vi ta första spadtaget gemensamt. Detta är sambruk. Och vi ska föra detta in i framtiden. Tämä viessukalka ouhtaskäyvähovot ja takalka aukkoskouloi puudes annat viessu. Ja, med då. Ja! Wow! Ja! Tack! Härmed är bygget startat! Ni är alla välkommen i augusti på invigningen 2024. Täällä alkaa hoxen den vi alla vet. Nu ska vi göra så, vi ska vad heter det? Signera här den här spaden. Gravera in ett citat och ett datum. Så ska spaden hängas någonstans på teatersidan i bygget och den där på skolan. Takalka Charlie mohtun sitaattan kaivoi ja kalka peikkiuhtan viissui kapke ossudahki teatteri ja skooli. Och härmed så utlyser vi 2 maj 2022 och 2 maj i all framtid till den stora bemärkelsedagen för skolan och teatern. Vi ska fira den som en röd dag
Och vi ska ha kaffe och tårta varje dag på skolan och teatern. Så ska ni veta det. 2 maj. Messemaan on nopepäiviä, sieltä mistakkar ellupäiviä, kasmi aavuodit, ne ja autoskouli agipäivä. Och vi kan säga röd dag, men i verkligheten så får vi kalla den orange dag. Ruoksespäivi, mutta me tämän orangepäivin. Gito. Kiitos. Ja. Nej, vi glömde en sak. Alltså, Matti sa vi har inte repeterat så mycket. Men det här är det viktigaste kanske. Spaden var ju viktig, men nu kommer det viktigaste. Gud säger det till, jag säger det. Nu tar det först på så. Vi är. Vi lät. Vi finns. Vi lätas. Vi kommer att finnas. Vi bara hagipäivä lätas. Gito. Kiitos. Nu är det slut.